Skegrie kyrka byggdes troligen av den så kallade Oxiemästaren, som tillhörde den kända Mårten Stenmästares verkstad och som låg bakom en rad sockenkyrkor under senare delen av 1100-talet. Kyrkans äldsta bevarade delar är just från 1100-talet, men möjligen kan det tidigare ha legat en träkyrka på samma plats. Kyrkan har byggts om och till flera gånger. Redan under 1400-talet ansågs kyrkan för liten och långhuset förlängdes västerut. Även senare har till ombyggnader skett av kyrkan. Vi ser oss omkring inne i kyrkorummet. Den nyklassicistiska altaruppsatsen är från 1831 och har i mitten en målning som visar den uppståndne Kristus värd till himlen. En tavla målad av Malmökonstnären Peter Bager. Kyrkans predikstol är från 1611, utförd av ek och skapad av Andreas Jacobi i Trelleborg. Dopfunten av snidad ek i barockstil är från 1661 och har på den åttasidiga kuppan relief framställningar av bland annat Jesu dop, Marie bebådelse, Noaks ark och de tre vise männens tillbedjan. Dopfatet av mässing är från 1500 eller 1600-talet, och har på brättet ett jaktmotiv med hjortar, hundar, enhörningar och blomsterornamentik. I botten av fatet framställs Kristi dop. Inmurade väggen vid triumfbågens norra sida finns en minnestavla över kyrkoherde Lars Nobelius hustru Maria Brenner och deras son Peter som dog 1710. Det var förmodligen dessa bådas kistor som återfanns under långhusgolvet vid en renovering på 1940-talet. Ett par tennljusstakar som stammar från början av 1600-talet har ingraverade figurframställningar. Där visas bland annat Jakobs dröm, Davids harpospel, Jesu dop och Korspästelse samt yttersta domen. Dessa ljusstakar ställdes ut på Baltiska utställningen i Malmö 1914. Kyrkans orgel är 1982 av Troels Kron i Hilleröd, Danmark. Orgelfasaden som stammar från en tidigare orgel från 1920-talets början är ritad av domkyrkoarkitekt Theodor Volin. Kyrkans båda klockor är båda gjutna i Malmö i mitten av 1700-talet av Andreas Wetterholz och hängdes ursprungligen i en klockstapel men flyttades in i tornet när detta uppfördes på 1840-talet efter ritningar av Carl Georg Brunius.